Ja, till skillnad från Ida så är jag en riktig hoppjärka när det gäller låtar. Vid sidan av vår Spotify-lista med låtarna vi hade bestämt att vi skulle ha till konserten så hade jag en egen Spotify-lista med säkert 20 och skulle välja en stor låt. Det finns så otroligt många fina julsånger att sjunga. Jag bestämde mig för en och sen en vecka innan julledigheten så skickade jag till Sofia, kan jag byta låt? Vi har nämligen varit på ett annat enligt och lyssnat på en julkonsert med bland annat Magnus Karlsson och Sofia Kjellgren. Och då sjöng Magnus Karlsson den här låten.